Spring! Okej, klarat. Det är bäst. Sånt. Om vi mer. Ah, jag tror vi måste döda dem. Vi tar och dödar dem! Okej. Okay. Öppna dörren. Va? Wow. Upp och ner. Ja, vi gick över där bara. Och nu finns alla sorters wizardropes för mig. Nej. Okej, det där var för lätt antar jag. Jag tror inte att vi ska springa här. Det här är ju ganska obvious egentligen. Nej. Kul. Okej, då kommer vi tillbaka hit. Jaha! Kul. Så jag antar att vi ska döda de här då. Okej, nu klarar vi det här i alla fall. Wow, vad mycket lättare detta var. På något sätt. Här får vi kartan. Ifall ni vill ha det. Jag visste bara att det var kartan där jag bara... öppnade kistan. Åh! Okej. Så här är det så. Helt lätt så. Åh! Nej! Men får jag? Får jag? Kan det här var det där var gjort. Wow, jag hatar när det där händer. Man kan inte göra någonting åt det heller. Nej! Man kan inte gå upp för trappor eller när man brinner i röven. Vi ska ut bort i alla fall. Skit i alla fiendar och sånt där sit. Jag får med att den dörren ska vara låst. Tydligen inte. Den här delen är så lätt. Det är bara den här bomben. Det här är en bomb. Hopp. Det här är ju... Ah! Yes! Om man är inte klar på det här första försöket på dem så blir man ju sad. Like a baby. Baby, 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 åh! Kan man typ... Oh, jävlar vad nära det där var. Okej, där fick vi det där. Så nu behöver vi aldrig typ... göra så som jag gjorde förra gången. Här kan man se över en bomb. Kasta. Så spränger jag upp. Så finns det en ingång där sen. För att komma in. Jag vet dock inte vart den är. Men vi ska... här uppe så kan vi inte göra någonting. Vi ska bara ta lite bomber. Bara spräng upp här. Helt lätt så. Och skit i döda alla fiender här. Det är bara så irriterande fiender. Bara spräng upp här. Och stick sen. Så klarar jag det. Tydligen. Jag vet inte hur jag kunde klara mig men. Okej. Okay. Det här rummet. Du får inte bli träffad av en sån här. Alltså det här är bomber. Och som jag sagt. Och den där knappen gör så att. Dörren där borta stängs. Oh my god, jag klarade på första försöket. Eller här vi ska stängs. Så. Okej, nu fick vi nyckeln. Och där ser ni faktiskt på dörren. Jag tror att det inte är så långt kvar. Här ska vi faktiskt ta lite liv. Det betyder att inte det är så jättelångt kvar på detta dungeon nu. Wow! Vi skiter i resten. Bara försöker. Okej, det där skruvar vi upp på direkten. Wow. Så där. Då ser ni att den dörren stängs bort. Men vi ska faktiskt ner här. Så kommer vi till en låsdörr. Så där. Nu är vi typ färdiga med detta dungeon. Här är bara spamma-knappen. Så kommer det ut. Rocks feather. Vad säger jag? Rocks fucking feather hela tiden. Klarade så. Så då det är Kim mina. Alltså vi körde det här en gång och Kim stod på ett annat ställe och jag med. Jag skulle berätta vart han skulle. Så stod han på ett annat ställe. Fuck, fuck, fuck off. Fuck, fuck, fuck. Åh! Oh! Okej.
så man kan flytta blocken va? Yes. Ha, ja, jag fuckade upp det där men, ah, ja. Vi ska kanske lite tillbaka hit sen för vi är prepared för denna bossen i alla fall. Fast denna bossen är den svåraste spelet. Så nu kommer vi köra med 11 hjärtan och en fe. Vi ser om vi kan klara det. Förra gången så tappade jag typ kanske... Jag hade 10 hjärtan med Fero, då hade jag bara save stage för att klara mig. Jag hade dött annars. Men här har vi bossen, och det den bossen går ut på. Det är att man ska döda alla de här rockorna här. Så den här kommer spana några ögon. Det här rockar kommer spana några ögon. Och då ska du göra så här. Spana! Så där, då är den klar. Och då så kommer det här blåa här, du ska hoppa upp på den. Så kommer den göra en annan sak. Den kommer att... Den kommer att visa ett öga, och sen kommer den svänga med sin svans, så ska du bara hoppa över den. Men... Wow. Det betyder inte att den där bossen är lätt. För om du inte har rätt timing så blir det inte kul. Okej. Okej, nu ska vi... Av! Okej. Den här bossen har inte blivit så jättesvår än. Eller, den kanske inte är så jättesvår! Jag vet inte, för... Det var bara första gången. För just nu, där hade jag typ tappat 4 liv förra gången jag körde den. Wow, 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 wow! Okej, okay, här är det här failat. Okej. Okay. Vi ser. Vad gör du som nästa drag? Den där. Fuck! Det som är så irriterande är att denna skjuter, men det kommer ännu mer irriterande sen. Okej, okay, inte färdig än. Jag har tappat 2 liter på denna fasen. Okej, okay. Så det betyder att denna... Fuck! Bam, bam. Bam! Och akta, sen... Såja! Fuck, fuck, fuck! Fuck! Okej, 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 okej. Nu kommer den jobbiga delen. Eller, jag tror det är denna. Vänta. Åh oh, nej, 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 det är denna! Det är denna, det är denna! Den här delen var den jag tappade typ mest liv på. Kanske. What? Ja, det kanske inte var så. Det här bossen. Jag kommer inte ihåg vilken del som var den svåraste på denna. Det här är en väldigt svår del i alla fall. Ah! Jag kan glädja i alla fall att detta är den svåraste bossen i spelet. Eller? Alltså... Just nu är den inte svår av någon anledning. Wow. Det var ju samma. Fuck, jag slog! What? Men alltså, oh my! Men! Åh, alltså, nej! Men! Jag har mycket liv. Och det här är en svår del. Han svänger aldrig med svansen. Det är det jag blir lite såhär fundersam över. Och ett hjärtattack. Åh nej, åh nej, nej, nej. Åh, alltså den här är ju inte svår just nu. Inte speciellt. Men alltså, oh my, jag vill bara, jag vänder åt detta hållet. Klarar den!
Åh, jag behöver inte ens använda min fairy! What the? Var det allt? Han var ju dubbelt så mycket svårare förra gången! What? Jag tog bara en gång i detta samplet, jag trodde det skulle bli 3-4 gånger! Det här hände inte. What the f... Jag förstår inte... Jag förstår inte något. Gud, det teleporterar ut oss härifrån. Så jag måste gå ner för alla trappor och gå ut och sen... Får jag avsluta den här sektionen. What the... Alltså hur? Jag får tacka för mig för detta avsnittet, antar jag. Så i nästa avsnitt ska vi ta hand om sista slottet och få Picard Sword. Så vi ses i nästa video. Så här då. Och bye. Eller vänta, vi spelar in i 15 sekunder till. Sådär. Ja, men tack för att ni kollat här då.